Klar. Vad den gör. För att den skulle attackera stenen. Bara inte attackera mig. Jag skiter upp med tappet telefonen. Det bara plums. Han gör ingenting. Nu är han rädd. Han ser lite rädd ut. Det var osäker ut. Så att han gräver. Jag slutar nu. Kan de gräva? Jag ingen aning. Jag vet ingenting om dem. Bara om att de är fula och goda. Det blev ett bubbla. Varför han har något i munnen. Han äter. Äter du? Kan du veta vad de äter i alla fall? Det är som att sitta fast på stenarna. Alger. Då är det rätt alger. Nej. Jag tänkte ta till det. Nej, men det är pizza. Hej, vad gör ni? Filmar. Vad är det för något? Kräftan. Ja, på den bara. Där är han. Var? Han är där. Ser inte han tänden? Där, men gud. Filmar du det? Nej. Han äter. Ja, men, kolla, han ser han. Jo, nu. Hallå, ska jag fänga? Han kommer att attackera den. Vad gör han? Nej men, vad fan gör han? Får se. Som att han på upp. Ja, det får tur att man inte tvättar händerna nu. Åh, jag tror att han försöker attackera oss fan. Nej, nu skulle han ha haft klona uppåt. Nu aktar jag mig, Jo, han vill attackera mig. Han vill attackera mig. Vad gör han? Han vill attackera. Han vill attackera. Han dansar. Han vill attackera. Nej. Akta. Han vill attackera. Oss. Vad gjorde han egentligen dansen? Ja, hejdå. Snygg dans. Kan du dansa igen? Oj. Du hoppade han inte ner. Vad hände?